Hej och välkomna till Bli trygg med bygg. Idag tänkte jag visa hur man gör en fågelholk. Vi börjar med att ta fram alla saker vi kommer använda oss av. Här har vi materialet. Det som ska bli holken. Materialet kallas för trä. Hus och möbler görs väldigt ofta av just det här materialet. Jag har förberett lite grann genom att såga upp det i passande bitar och längder. Ja, såga, det gör man med en såg. Men mer om det avsnittet, jag såg en såg. Vi kommer också använda oss av spik. Spiken, den kommer vi slå in i trä så att den håller ihop sidorna. För om vi inte använder spik, då kommer sidorna falla isär. Kolla här. När man ska få in spiken i trät så kan man använda sig av, ja, några få knep. Sådär. Man kan till exempel slå på spiken med sin hand. Aj! Man kan även försöka att slå liksom trät mot spiken. Ja, funkar inte det så kan vi även försöka trycka in spiken och då gäller det att ta i. Men jag har kommit på att det finns ett verktyg som passar väldigt bra för just det här. Det kallas för en hammare. Och det är ganska logiskt namn om man tänker efter eftersom man liksom hamrar in spiken i trä. Man skulle nästan kunna tro att det var just därför man uppfann hammaren. Men så vet vi alla att så inte är fallet. Men mer om det i avsnittet ett hum om hammare. När man då ska slå in spiken i trät så är det viktigt att man träffar på själva spiken. Och inte liksom runt omkring. Ja, det är lätt att man råkar slå sig på tummen i knät eller i bakhuvudet. Så att det är viktigt att man är försiktig samt använder korrekt skyddsmundering. Men för att undvika skador i det här programmet så har jag valt att förbereda det här momentet. Så där ser alltså holken ut när man har satt ihop alla sidorna. Nästa moment, det blir att göra ett hål där fågeln kan flyga in. Ja, och ibland ut. Men jag har förberett det i momentet också för att spara tid. Där kommer det. Nästa moment, det blir att måla fågelholken. Och måla, det gör man, det är detsamma som att färglägga. Men vi kommer inte använda oss av vattenfärg. Och varför inte det? Jo, vatten. Det kommer hänga utomhus den här alltså. Och utomhus, där regnar det ibland. Och regn, det består just av vatten. Så vi kommer använda oss av en oljefärg istället. Men ja, att se det momentet, det är ungefär som att se färg torka. Så att, färg torka. Så att här har vi alltså det färdiga resultatet. Ja, lycka nu till där hemma så syns vi nästa vecka.